En helt vanlig människa, fast när han blir arg blir han grön och stark. Så blir han arg. Och han spricker. Han är läskig. En bög som har en kompis i Tärnsjö som heter Nisse. Alltså han är inte direkt någon sympatisk kille. Det är inte det första jag tänker på liksom. Han var en stjärna redan som barn. Han har haft en apa som heter Bubbles. Och så har han en näsa som han aldrig blir riktigt nöjd med. Och proffsig på moonwalks. Han är läskig och blodtörstig. Och så har han massa tänder. Och ibland så blir han en fladdermus. Och blitz. Ondskefull, ta mig fan, tror jag. Han är en kåt jävlar. Många tjejer runt omkring sig glider i morgonrock. Jag menar, fan kan man göra så mot släkten liksom? Låsa in dem i källaren i flera år. Förgripa sig på dem och... Jag fattar inte alltså. Jag kan ju visa. Det var ju här nere det hände allt. Han smög ner dit liksom efter jobbet varje dag. Förgrep sig lite. Kanske köpte en bilbana åt grabben någon gång på födelsedagen. Men annars var det liksom pure evil. Han luktar liksom konstigt. Usch. Här satt han då, pimplade öl, spelade banjo, förgrep sig på ungarna. Det är någon visig typ. Man kan inte ha en bättre svärson. Han är omtänksam. Sportig. Snäll. Han bryr sig om alla. Nej, man kan helt enkelt inte ha en bättre svärson. Andreas är en kille som älskar sport, datorer och finsnickerier. Och sin familj förstås, som alltid går i första hand. Ja, han tänker mer på andra än om sig själv. Och envis och ihärdig med allt han tar sig för med. Ja, snäll och trevlig.
Omtänksam. Generös. Är Andreas Ackersson. Också en bög. Som har en kompis som heter Nisse. Ja, vad ska man säga? Mycket rek och kille som tycker om fotboll. Så han är en bra pappa. Jag skulle vilja framföra mina varmaste gratulationer på födelsedagen. Tjena Andreas. Theo här. Först av allt en stor grattishälsning till dig från oss i Katrineholm. Vi är jätteledsna att vi inte kunde komma. Men vi ska med tidiga morgonflyget till Alicante på söndag morgon, så att vi... Det funkar inte. Hoppas du har en fantastiskt rolig kväll. Och som sagt, det var jättekul att föra med. Ja, det var ett tag sedan. Jag har bott borta i 8 år nu, blir det snart, i augusti. Och jag hade väl räknat med att jag skulle... tappa kontakten med vissa människor. Men jag är jätteledsen över att vi har tappat kontakten. Och det är någonting som jag gärna skulle ändra på. Ja, åren går. Ser grått skägg. Grått hår. Ja, det hände en del på 8 år. Men jag har... Nu... Ja, jag blir 36 i höst. Jag har träffat ganska många människor i mitt liv, tycker jag. Men jag kan inte komma på någon jag har träffat på som har så fina egenskaper som du har. Mer snäll, omtänksam och genomsnäll människa har jag aldrig träffat. Och jag saknar dig jättemycket och uppskattar dig väldigt mycket. Nu ska jag inte bli för sentimental, så det bästa jag avslutar. Men jag hoppas att vi kan ändra på det här och ta upp kontakten igen. Det tycker jag faktiskt skulle vara kul. Okej, ha en fantastiskt härlig kväll nu och ja, se till att det är kul. Så hörs vi något framöver. Är en fantastisk man och en fantastisk pappa som är underbar på alla sätt och vis. Grattis till vår älskade son Andreas. Grattis. Grattis! Grattis! Grattis!